Öppna data för mig är data som man fritt kan använda, återanvända och distribuera vidare. Med minsta kravet att man ger erkännande till den som har gett upphov till datat från början. Om 10 år så finns det massor med tjänster skapade på öppna data inom många områden. Öppna data börjar bli ett stort etablerat begrepp och de tjänsterna börjar få en riktigt stor användning. Men då har vi ändå bara sett början på den här revolutionen som jag tror att det är. Öppna data är inte ett kort projekt. Öppna data är ett långsiktigt åtagande med långsiktiga effekter. Världen står inför stora miljöutmaningar och öppna data kan absolut hjälpa till där. Exakt hur är svårt att sätta fingret på. Det är först när vi får in stora datamängder från många källor, från många fristående källor, som vi kan se röda trådar och dra nya slutsatser utifrån det. Så tyvärr kan jag inte svara exakt på vilket sätt de kommer hjälpa till. Men de kommer absolut göra det. På SIDA, biståndsmyndigheten, där jobbar vi internationellt med en standard som heter International Aid Transparency Initiative. Vi har enats då om ett sätt att publicera information om var biståndet går någonstans och hur det används och sådär. Och det här är jätteviktigt för mottagarländer av bistånd för att kunna veta vad det är de har för pengar att röra sig med när de ska planera sin budget och så vidare. Så att det ses som ett konkret användningsområde av öppna data och standardiserade öppna data också. Om 10 år tror jag öppna data är relevant precis överallt. I varenda applikation använder jag. I allt som har med samhällsnytta att göra. Allting i din vardag kommer du använda öppna data konstant hela tiden. Så länge data öppnas upp och görs tillgängliga så kommer det hittas fantastiska tillämpningar överallt, i hela samhället, i alla skikt.